Hej Soran, jag tänkte att jag skulle kommentera det här klippet som du har lagt upp tidigare idag med mig och flera av dina vänner. Du är ju känd för att inte vara så snäll alltid mot oss sverigedemokrater. Du har gått till ganska hårda personangrepp, inte minst mot Jimmie Åkesson, min partiledare, och även mot mig själv. Jag ska förresten berätta också för er som inte vet vem jag är, att jag heter Erik Almqvist och jag är pressekreterare i Sverigedemokraterna. Men i alla fall, tillbaka till saken. Soran, du har lagt upp en videoklipp idag föreställandes mig när din kompis är på mig och försöker att misshandla mig. Och jag känner att jag skulle vilja kommentera för att du har verkligen valt ett väldigt, väldigt selektivt utdrag ur den händelsen. Och det vet du själv. Jag tycker det är väldigt lågt av dig. Och vi kommer snart få se lite mera klipp för även jag hade en vän på plats som lyckades få med ett och annat i alla fall av händelsen den här natten. För det handlar alltså om 4:30 på morgonen utanför McDonalds Kungsgatan. Jag och Soran står alltså och diskuterar politik ungefär 20 minuter. Soran var ganska provokativ i början men ska tilläggas, men när vi börjar filma så får han ett pokerface och blir plötsligt ganska trevlig. Men jag säger ingenting om det. Det var inga konstigheter utan det var ändå en saklig diskussion. Soran får fler och fler vänner på platsen plötsligt märker vi. Och en av dem blir aggressiv. Och det här är en person som enligt egen utsago tillhör Original Gangsters, OG, vilket alltså är samma kriminella nätverk som har ägnat sig åt att hänga ut mina partikamrater och uppmana till hembesök och våldsbrott. Den här personen blir alltså våldsam. Han håller en oöppnad läskburk som han hotar att slå mig med. Och som ni kommer se i filmen efter så petar jag burken ur handen på honom. Han försöker ta upp den igen och då försöker jag sparka bort burken men missar burken och träffar egentligen inget annat än luft. Efter det så verkar det som att han lugnar ner sig, Sorans vän. Varför jag lägger armen runt hans axlar och försöker liksom att bli vänskaplig. Han sparkar bort mig eller knuffar bort mig. Men då kommer en av hans bekanta in i bilden och lugnar ner honom. Jag och mina vänner tror att situationen är över, så vi går bort en bit. Vi står och pratar några minuter med någon annan på platsen. Fram tills den här personen då, den aggressiva killen, återigen kommer tillbaka, den här gången med en träpåk. Tyvärr fick vi inte med det här på band eftersom vi trodde situationen var över, utan vi springer allt vad vi kan uppför en trappa från Kungsbron. Men när vi märker att polisen har hunnit fram och griper den här killen så går vi ner igen. Och då tog vi fram kameran igen och lyckades filma när han ligger mot motorhuven, gripen av tre poliser. Det behövdes alltså tre poliser för han gjorde våldsamt motstånd. Tilläggas bör också att den här personen i fråga erkände även att han har begått tungt narkotikabrott nyligen. Och jag tycker väl att hela det här händelseförloppet, det sammanfattar ganska väl vad det är för människor vi har att göra med bland våra värsta motståndare. Soran Ismail och bekanta inom grovt kriminella nätverk som ger sig på Sverigedemokrater, inte bara genom personangrepp på internet utan också rent fysiskt och dessutom nu genom att försöka förtala framförallt mig nu i efterhand via nätet. Väldigt lågt Soran, väldigt smutsigt, men sanningen kommer alltid fram. Du hade din hand nyss! Släpp din burk! Vad gör du? Du försöker slå på den. Släpp din burk! Gör du? Släpp din burk! Jag hotar ingen. Nu är du snäll och flyttar honom. Lyssna, jag släpper. Jag är lugn. Jag är lugn. Kan ni snälla ta det lugnt? Det är lugnt. Vet du vad det är? Jag är inte full. Det är ont. Vet du vad ont betyder? Får han filma här? Får han filma den här? Jag är lugn. Ser ut att vara någonting annat. Ser ut att vara någonting annat. Ni kan ta blodprov nu. Jag har inte tagit skit. Jag har inte tagit skit. Jag har druckit vodka. Ja, tack. Men, ja.
jag åkte bara för grov och fått det, det är så bra. Du kände att du var ja. Men det har ingenting med det här att göra. Det jag vill komma fram till är en kille av dem som står och filmar. Han slog en tjej. Vad skulle du göra om du såg en gillis från en tjej? Vad skulle du göra? Jag bara undrar. Nej, du skulle inte bry dig. Det är klart som fan skulle bry dig. Ja, ser ut som att det är något annat än lugn. Ni kan... Ja, vi kanske ringer imorgon i så fall. Ja, vet du, jag... Ni får jobba nu ikväll. Okej, Soran, det var det. Det var verkligheten bakom det klippet som du har vänt emot mig. Jag kan köpa att du kallar mig riksmongo nummer ett och vad du nu är för tillmälen du kommer med i dina videoklipp. Men när du kommer till rent förtal, då har du gått för långt. Jag kan förstå att du som avdankad komiker som ingen skrattar åt söker uppmärksamhet. Men om du vill in i politiken, då föreslår jag att du gör det på allvar. Att du och jag tar en debatt. Jag vet att du inte vågar, jag vet att du inte kan. Men du har i alla fall möjligheten om du vill.